vad har den alla? Fullfest hela dagen. Det är djur från livets grott kvar. Fullfest hela dagen. Down. Good down. Good. På stort, där har vi alltid gjort. Så det är fullfest hela dagen. Malcolm. Good call. That's it. Good Tom, good sicker girl, break, good girl, good job, man.